Som flicka var jag en bergets blomma. En bergets blomma? Ja. Eller ska jag ta en röd? En röd? Som flicka en bergets blomma. En nyutsprungen ros. Man sa, det var många före mig. Vem sa? Din far sa. Din far sa det på bröllopet. När sa han det? Ja, på festen han sa det. Han sa det på festen. Jag minns talet på festen. Och hur jag minns talet. Vad minns du? Alla människor. Långa, vackra klänningen. Alla blommorna på festen. Då var du en bergets blomma. Jag minns hur han kysste mig och frågade om jag ville säga ja på bröllopet. Du tyckte om honom. Han sa att jag var en bergets blomma. Tyckte om honom. Ja. Men han förstod eller kände vad en kvinna är. Och jag visste att jag alltid kunde få honom dit jag ville. Därför tyckte jag om honom. Två gånger på festen. Två gånger bad du mig fråga. Ja. Och först ville jag inte svara utan vände mig bort. Tänkte på så mycket som ingen annan visste någonting om. Du lovar ju. Va? Du lovar ju. Vad? Du lovar ju inte sluta. Två gånger. Två gånger sa din far till mig. Vad sa han? Två gånger i talet sa han det. Två gånger i talet. Vad sa han? Håll ut sa han. Han vände sig till mig och sa håll ut. Dagen var jag en bergare.